Hej och välkommen till podden En Trea Whisky, en podd för dig som vill lära dig mer om whisky. Kanske om destillerier, om olika whiskymärken, glas, hur man provar whisky och allmänna nörderier. Jag sitter här över det världsomspännande datanätverket Internet med Mattias Elofsson. God dag. Hallå, hallå. Och uppe i Norrland har vi vår korrespondent David Tjeder. Hör du mig, David? Hör du mig? Ja, det är långt här. Jag är nere i Svappavaara gruva just nu. Nej, ja. Det är inte alls. Men jag är en bit ifrån er, kan man lugnt säga. Det är gött att vara här. Det låter som du sitter i knät nästan, så det är härligt bara. Ja, hur mår ni? Är det bra? Ja, värst. Det är helt okej, tycker jag. Premiärcyklade idag till jobbet. Åh, bara en sån sak. Ja. Då är det lite vår. Ja, det är härligt. Blåsigt, men härligt. Jag vill bara påpeka att idag har jag faktiskt bastat, dock inte kastat mig i den iskalla älven. Perfekt. Så att här uppe är det gött liv. Härligt. Ja, det låter rätt bra faktiskt. Hörrni, idag tänkte jag att vi skulle nörda ner oss ganska rejält. Okej. Mm-hmm. Tänkte att vi ska snacka lite om de här whiskyregionerna som finns. Det finns ju Highland, Speyside, Islands och så vidare. David, eller Mattias, vad tänker du när man säger liksom whiskyregioner? Jag tycker att det är mitt absoluta favoritämne som vi ska prata om. Nej, jag har egentligen i vanlig ordning ingen aning. Det är väl olika landskap i Skottland, är det inte det? Ja, man får ju den känslan i alla fall liksom. Och jag kan känna att man får också känslan av att de här regionerna, de är ju som du säger, det är landskap, det är liksom, de har funnits där sedan tidigt 1100-tal efter Kristus, sen romarna hade dragit sig tillbaks och liksom, då uppstod de här whiskyregionerna, folk började koka sprit, så vill man ju åtminstone när man läser om det lite grann på flaskor och grejer, så tycker jag att det låter så. Men sen var det en liten fågel, den här på 1,89 med skäggstubb och en tatuering längs hela armen, som viskade i mitt öra att så kanske inte riktigt var fallet. Nej, det är lite klurigare än så, men jag måste dock dodga tillbaks frågan till er någonting. Om jag säger typ så här, Lowland, Highland, Speyside, får ni någon känsla alls för att det skulle vara olika stilar? Nej. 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 Highland är väl lite lätt och sådär, inte så rökigt och sånt där, tror jag för mig. Men... Och om man då säger, och då antar jag att det är samma sak om jag säger Campbelltown. Ni får inte en sån här... Nej. Och den sista då erkända regionen, alla pratar om den som en region. Den är, om man ska vara jättepetig, så är den en protected locality. Men alla pratar om den som Saldobain. En region. Saldobain, verkligen så. Den heter Islay. Ja, men vad kan jag hört talas om. Har hört talas om. Vad skulle ni då? Orätt. Rökigt. Ja, precis. Ja. Yes. Ja, det tror jag liksom är det. Så vi har då liksom Lowland, Highland, Speyside, Campbelltown, Islay. Okay. Det är de fem regionerna. Och okay. Det som de flesta känner till på något sätt är att Islay är rökigt. Ja, Och det är väl kanske den som jag tycker själv också är så här starkast, där man faktiskt kan säga att det finns en whisky-stil som tillhör regionen. Så det. Ibland när jag blindprovar rökig whisky, då kan det vara så här, men det är liksom inte riktigt Islay-rök, det är mer som från skotska fastlandet, och det är så här, det här tror nog ändå att vi är på Islay. Där finns det ju en tydlig sån skillnad i vilken whisky man gör liksom. Ja, okej. Okay. Mm. Ja, men men finns det då någon annars någon skillnad på dessa, eller var kommer de här regionerna ifrån? Är det som vi tror att det är någon slags landskapsläge? Alltså, det är olika med de olika regionerna, så det är ganska lurigt, men om man säger traditionellt så fanns det en viss skillnad mellan Lowland och Highland. Och då kan man tänka så här geografiskt, jag borde ju haft en Skottlandskarta här, men liksom, ja, det borde du faktiskt. Framför mig, så jag kunde vara så här snitsig och låtsas som att jag visste exakt var den där gränsen går, men liksom ordentligt södra Skottland, traditionellt Lowland, och sen så var egentligen förut då allt annat var bara Highland. Okej. Jaha, okej. Ja, ja. Och då i Lowland så brukar man säga, då var det, de gjorde lättare whiskies. Lite lättare stil. De körde redan på 1700-talet, körde de blandade mältat och omältat korn, och de hade ofta trippeldestillering. Mm. Så att där finns det en liten lätt så här historisk skillnad.
Men, och sen så skapades det juridiskt lite speciella regler som skilde Lowland från Highland. Och det var väl 1784-85 någonting. Då gjordes en sån här Highland Line. Mm-hmm. Och så var det olika skatteregler för hur man fick producera whisky i Lowland och hur man fick göra i Highland. Okay. Och det där gjorde ju att alla måste följa lagarna då i Lowland. Och då utvecklades ju whiskyn åt ett visst håll på grund av liksom skatteregler helt enkelt. Mm, okay. Men då, varför var det olika skatteregler i samma land? Ja, alltså vi kommer gå in, let's not go that deep, men ska vi bara släppa den? Vi släpper den. Jag tänker att de har närheten till England, att liksom de handlade mer där, eller om det var någon sån grej. Jo, men alltså Lowland-destillerierna gjorde ganska mycket så här grovsprit som egentligen bara skulle skickas till London för att rektifieras, som det då heter, för att göras till gin. Okej, just det. Och sen hade liksom Highland-whiskyn hade då ett högre anseende. Och så försökte man, jag kommer inte riktigt ihåg varför man gjorde den där rakt av i huvudet, varför den där Highland Line skapades. Men man hade någon idé om att man skulle ha olika storlekar på pannor då. Jag tror att det var för att man skulle försöka få lite fler människor i Highland och destillera legalt. Alltså inte hembränna så mycket. Det gick ju lite sådär med den ansträngningen, kan man lugnt säga. Men tanken var god och så vidare. Så för länge sedan då snackar vi sent 1700-tal, då hade liksom Lowland-whiskyn hade lägre anseende och så fanns det Highland och det var allt annat. Okej. Och lite finare. Ja, lite finare och lite, de hade mindre pannor, det var kraftigare whisky, den var inte destillerad asfort. Så att den blev, som det heter, det finns något sånt här citat om "this is most rascally liquor". Jag tror att det är Burns som provade någon Lowland whisky och så kallade den för rascally liquor. Men så den är liksom the OG gränsdragning. Det är bara Lowland och Highland. Okej. Men sen så utvecklades ju liksom, förfinades det där då, alltså att om man är på, säg att du är på sent 1800-tal, då var Campbelltown då, som är egentligen bara en stad som ligger på en liten halvö som heter Kintyre. Där fanns som det, ligger, var är vi nu någonstans? Vi är typ på västra kusten, precis på fastlandet bredvid Isla. Okej. Okay. Mm. Där fanns det vid en tid kan ha funnits kanske 30-tal destillerier. Det kallades för Whiskopolis, världens whiskyhuvudstad. I den lilla byn, eller den staden alltså? Den staden, ja. Så fick då erkännande som en egen region, för den var bara dominerade fullständigt liksom. Och då är vi på någonstans kanske, vad vet jag, andra hälften av 1800-talet eller någonting. Och det där har ju då hängt kvar som att det är en egen region, Campbelltown liksom, av den lever ju kvar på liksom gamla meriter. Idag finns det bara hur många destillerier finns det nu då? Nej, det finns bara 3 destillerier där. Jaha, 3. Okay. En annan femma. Ja, och länge fanns det bara 2 som var aktiva. Och så pratas det om att den här Scotch Whisky Association sa då att det är någonting jag har hört. Jag har aldrig läst detta, men jag har liksom i någon erkänd källa eller så. Men jag har hört då att det pratades om att det krävs 3 destillerier för att det ska vara en region, och då startade de som hade Springbank, de startade destilleriet Glengyle för att Campbelltown skulle få fortsätta vara en region. Finnas på kartan. Jag vet inte om det är sant, men det sägs i alla fall ofta att det är liksom... Vi säger att det är sant. Det är en bra historia. Men då, det är verkligen, det är en snygg story. Men det är Campbelltown då. Den har funnits... Mm. Den lever på liksom lite grann gamla meriter. Ja, just det. Isla, alltså om man läser böcker från typ whiskyböcker från typ 50-60-talet, de pratar aldrig om Isla. Alltså de pratar om Isla förstås, för det fanns ju viktiga destillerier där, men de pratar inte om det som att det skulle vara en egen region. Däremot så kan man prata om så här, the Isla whiskies are extra powerful, typ. Ja, okej. Okay. All right. Så att det fanns en egen stil av whisky som gjordes på Isla, det erkände. Sen vet jag faktiskt inte riktigt när man sa att Isla skulle vara som en egen erkänd region. Men läser man böcker som sagt på 60- och även upp på 70-talet, så är det ju ingen som säger, sen finns det en region, den heter Isla. Utan ibland så kan man, det finns buteljeringar gjorda på typ tidigt 80-tal där det står single malt Highland whisky från Ardbeg. Jaha. Så man räknar fortfarande liksom Isla som en del av Highland.
Så att det är sent att man säger, pratar om det just regionsmässigt. Ja. Jaha, okej. Och nu har vi några regioner till då. Var kom det här ifrån? Ja, vi har Speyside kvar. Mm. Och den är den roligaste av regionerna. Därför att jag fick hem en bok bara häromdagen från tryckt 1984 av Scotch Whisky Association. Och den säger då, our four whisky regions, Highland, Lowland, Isla and Campbelltown. Okej. Okej. Hallå, var är Speyside? Var är Speyside då? Var är Speyside? Men att det fanns en specifik region som en del av Highland där det fanns väldigt mycket destillerier. Det har ju varit erkänt sedan länge, men ofta i lite äldre litteratur då kan man säga så här, the Golden Triangle, eller liksom the area around the River Spey eller så där. Men man pratar inte om Speyside som en egen. Och det där att man numera pratar så väldigt mycket om Speyside som en region och att det är ju en erkänd region. Det är ju ganska mycket en sån här, kommer ni ihåg för 100 år sedan vi åkte båt tillsammans och jag hade med mig den här The Six Classic Malts. Ja, just det. Den sån här små flaskor va? Ja, precis. Mm, ett sånt här paket med... Tasting pack. Ja, men precis. Briljant marknadsföring från det som senare, alltså när de släppte det så var de inte Diageo än, men det som numera är Diageo. Aha, okay. Förde över den här liksom lite vinidén med regioner. Att det finns Bordeaux och det här är en si och sån och sådär. Då körde de stenhårt och skulle de visa på regionernas betydelse för whiskyn. Ja. Och den där blev ju så fruktansvärt för stort genomslag på den här, The Six Classic Malts. Och de skulle ju då, jag menar, det finns ingen Campbelltown i The Six Classic Malts, därför de hade ju inget destilleri i Campbelltown. Så däremot så hade de ju ett gäng i Speyside, så då började de sälja in den här idén om Speyside som en egen region väldigt hårt. Okej. Vilka whiskys var det som ingick i den där Six Classic Malts nu igen? Nej. Du får inte fråga så jobbiga frågor. Alltså, Lagavulin var ju Isla. Lagavulin 16 var Isla. Vi kan ha det som en Isla. Tävling för lyssnare. Ja, men precis. För alltså, den som kan knäcka dem. Nej, precis. Utan att googla. Det var inget. Glöm allt. Jag har facit här. Vill ni ha dem? Ja, men vänta. Vi måste ju kolla. Rack my brain här nu för en sekund. För att Diageo hittade nämligen även på en region som man ibland pratar om och ibland inte. Nämligen Islands. Alltså öarna. Okay. Det är, den är inte erkänd som en region i några speciella papper eller så. Den körde de som en ren marknadsföring. Och då körde de ju Talisker som ska representera liksom ö-whisky. Okay. Men det är ingen erkänd region. Men den hänger lite och slänger sådär mitt emellan de vanliga. Dalwhinnie var väl med va? Highland. Vad har de för destillerier i Lowland? Vad äger Diageo i Lowland? Nej, du får hjälpa mig, Ron. I Lowland hade vi en Glenkinchie, står det här. Glenkinchie, förstås. Mm. Och Speyside. Vad har vi tagit nu? Ja, precis, Speyside. Craganmore. Craggan är det ju förstås, ja. Craganmore. Kraggan. Precis, Laggan och Kraggan. Sen hade vi West Highland också, som sitt eget lilla... Ja, just det. Var det West Highland? Tackar. Ja. Och då hade vi Oban. Precis. Och på Islay hade vi, så är det, det är alltså... Lagavulin. Just det, precis. Lagavulin. Yes, korrekt. Mm. Men det är ju, och det är ju också en sån här grej med de här indelningarna. Alltså Highlands har ju också kunnat delas in i så här North Highland, West Highland och... Och hela den regionspratet, det är ytterligare mycket prat om regioner här, men det är ju när man köpte och sålde jättemycket fat för att göra blended whisky. Mm. Då behövde ju de här som kallas brokers då, de som sålde jättemycket fat, de behövde liksom kategorisera all sin whisky. Och då hade de såna här, vilka har vi som är West Highland, North Highland, vilka är Lowlanders, vilka är Isla, vilka är Campbelltown. Så mycket av det där fanns ju utan att det fanns i böcker eller fanns i regleringar, fanns hos som en tradition liksom inom blending-yrket då, att man hade. Vilka är just det? Okay. Men så att det är någon blandning av historia, skatteregler, slump och marknadsföring. Och idag är ju regionerna liksom ganska irrelevanta
Om de nu någonsin har riktigt varit det. Alltså... Ja, det var ju inte alls lika gammalt då som jag hade trott där, att det var ju forever and ever. Nej. Utan verkligen en sån litet marknadsföringsscam där ganska sent då för att komma på det här. Det här måste ju varit, vadå, 1990-tal eller nästan? Ja, ja, visst. Eller 80-tal, tidigt, eller? Tidigt 90-tal någonstans kom den där. The Classic Galet. Men och galet. Sen, det, jag menar, om man tittar idag så görs det ju rökig whisky över hela Skottland. I Lowlands finns det inte längre någon tradition av trippeldestillering som skulle vara så här. Lowlands skulle vara den här lätta stilen. Jag menar, Isla Bay gör rökig, som är Lowland. Och så det finns inte riktigt någon rimlig... När man sitter och blindprovar och säger att det här känns som en Speyside. För min del så är det mer så här, det är som att säga att det här känns som en skotsk whisky. Så mycket. Men just Isla kan jag tycka. Isla är den enda där jag kan liksom lite grann hålla med om att, men där finns det en specifik stil som faktiskt inte finns någon annanstans. Ja, okej. Okay. Mm. Och i den stilen menar du det här torviga liksom? Eller vad ska man... Ja, alltså det är någon speciell typ av rökighet i den där Isla-rökigheten. Mycket liksom mer... Alltså medicinala toner kan de ju ha, så här, som framförallt Laphroaig är ju kända för det. De kan ju ha så här liksom lite jod och plåster och typ sjukhuskorridor. Jod och plåster, underbart. Ja, gips kan jag hitta ibland där också, det är underbart. och sen en annan typ av kärighet och torvighet som liksom bara inte riktigt finns, tycker jag, när andra destillerier gör rökig whisky. Men det är väldigt svårt att sätta exakt fingret på vad det är. Ja, nej, men spännande. Jag undrar om tycker ändå att du har en liksom ganska utvecklad doft och smakvokabulär här som du kan ösa ur. För mig är det mer så här, men Isla whisky, det är som att liksom dra tungan över en nykörad båt ungefär. Ja, men den är ju precis, det är härligt. Jaha. But in a good way. Precis. Ja, precis. Ja. Jag känner bara att jag måste göra en snabb shout-out till Anki Ulvmåne där när du säger in a good way. För hon har gett mig det underbara uttrycket på ett bra sätt. Alltså man kan liksom skriva då, det är liksom ruttnande sjögräs på ett bra sätt. Jag liksom förklarar att det är jättehärligt det här. Så här. Nylagd asfalt på ett bra sätt. Ja. Ja. Ja, just det. Härligt. Ja, shit. Men hörni, det här var ju riktigt stökigt det här med regionerna. Lite skatteskäl, lite marknadsföring, lite historia och inte så gammalt som man kanske vill göra gällande från de stora distributörernas håll. Fabrikanternas håll kanske. Lär man sig något nytt varje dag. Ja, vi bjuder på den. Yes, med det är vi framme vid veckans ord. David, tänkte jag säga, det är du som ska få berätta lite grann om vilket ord vi söker här. Men Mattias, vilket ord är det vi vill ha en förklaring på? Ja, idag vill vi gärna veta mer om grain whisky. Vad är det? Vi håller oss stenhårt skotskt här, för att det där det är lite lurigt. Man kan säga bourbon kan man säga kanske är en grain whisky, men vi säger skotsk grain whisky. Vad tror ni? Ja, vad är grain då? Råg? Vete? Nej, jag har ingen aning. Alltså, jag var kast på söderslagen redan på svenska, så försöker inte liksom landa in den engelska termen här också. Jag känner lite som en blandning av olika söderslag? Ja, man kan säga så här att majs? Majs, absolut. Och numera oftast vete. Okay. Man har ju alltid då en viss mängd mältat korn. Alltså så maltwhisky görs på enbart mältat korn. Om vi är i Skottland nu. Maltwhisky måste vara gjord på just mältat korn. Right. Och grain whisky, då har man en skvätt mältat korn för att det behövs för jäsning. Och gud vad jag blir nervös när jag säger för det behövs för jäsning. Det behövs inte alls för jäsningen utan för... Gud vad jag kommer ångra det där när jag sen kollar upp det. Men det är inte för jäsningen, tror jag. Och... Usch, nu fastnade jag. Man har en viss mängd mältat korn, men sen så har man i princip den gröda som är billigast på marknaden att köpa i stora mängder. Det betyder att man förut hade majs och numera är vete billigare och då kör man på vete. Mm-hmm. Okej.
Så grain whisky har andra ingredienser, det är det första. Det andra är om man kör malt whisky och vi kör vanlig destillering i två pannor, då brukar råspriten man får ut håller så där kanske 70% eller något sånt alkohol. Ja. Men grain whisky, det destillerar man i såna här jättestora kolonnpannor. Så de ser ut som de är hela liksom, de är som ett industrikomplex att se. Ett skotskt grain destilleri, det är liksom gigantiskt och de det destilleras istället kontinuerligt, så det är 24/7 liksom, så spottar det sprit i de där pannorna och de destilleras upp till typ 90, precis under 95% alkohol i råspriten. Oj, sådär ja, okej. Ja, jag tror jag har sett en bild på en sån där en gång. Den är inte särskilt fager om man jämför med de här vackra kopparpannorna som man kan se på många destillerier, så är det här liksom som du säger, det är ett industrikomplex som står ganska högt och ser ganska våldsamt ocharmigt ut faktiskt. Jag får lite så här, för min inre blick, jag har aldrig sett ett grain destilleri, så att jag får lite den här Tekniska verken i Linköping. Känner ni till den byggnaden? Ja, man kör alltid förbi den när man är på väg till Västkusten eller Borås. Ja, delen, från Stockholm. Ja, just det. Stor, jo, men fantastisk glasbyggnad med massor med grejer i. Mm. Ja, men jag tror att det skulle kunna vara någonting. Vi ska rota upp en bild och lägga den i show notes här, så får ni se. Jag då som en gammal parisare tänker Centre Georges Pompidou. Det är också lite nytt. Alltså sådana här jättestora metallrör bara överallt liksom. Men så, så man destillerar spriten till jättemycket högre alkoholhalt. Betyder att det är ju mycket mindre smakämnen som följer med. Så det är inte liksom vodka. Det är inte en helt neutralt ren sprit. Men den är oändligt mycket renare än vad maltråspriten är. Okay. Så grain whisky blir då, den är mildare och snällare kan man väl säga. Mm. Och den görs ju till 99,99% av all grain whisky används till blended. Okay. Det är det som gör en blended till en blended. Mm. Vad ni menar? Alltså ta sprit från Lagavulin, ta sprit från Craig & Moore och de här andra. Vi pratade om de här Six Classic Malts. Mm. Om du blandar bara dem, då har du en blended malt. Inte en blended whisky när man bara säger en blended. Mm. Men häll i massor med grain whisky, då är det en blended. Mm. Okej. Så att det är en mildare liksom, det är en mildare whisky som görs främst för att liksom blandas ut och göra blenden till en snällare och mildare historia kan man säga. Men visst är det så att det görs liksom grain whisky, single grain liksom. Single grain, eller vad ska man säga, motsvarigheten till single malt fast grain whisky. Det är alldeles korrekt och den heter också just single grain. Okej. Så single grain whisky, och det där finns det väldigt olika åsikter om. Jag är förtjust i single grain. Jag tycker att det kan vara skitbra. Det finns ganska många som är sådär... Det är inte så att det är liksom nästa nivå av nördighet och man liksom, men nu är jag klar med single malten, nu går jag på single grain som är nästa. Ja, alltså, just det, nästa anhalt. Det är väl inte så jättemånga som börjar med single grain, så kan man väl säga. Men i termer av... alltså, man brukar säga, och det är väl också min erfarenhet, så här, grain behöver bli ganska gammal för att bli riktigt, riktigt bra. Ja, okej. Så gammal grain whisky kan vara kanonbra. För att då har fatet kunnat ge liksom lite karaktär till den här lite snälla, menlösa spriten, tänker du, eller? Ja, precis. Lite grann så. Samtidigt så är det ändå, tycker jag, ju mer single grain man provar, desto mer fattar man att det är också destilleri. Det är skillnad på olika destillerier. För det sägs rätt ofta så här, men grain whisky, det är bara en base silent spirit, pratade man om det som på 1800-talet. Man sa, den är liksom bara helt meningslös. Den är bara en utblandare. Men när man har provat liksom 15 Invergordon och 15 Strathclyde, då är det så här, de smakar olika. Ja, det är liksom inte precis samma. Nej. Spännande. Så att det finns ju massa single grain, men det finns ju inte på samma sätt som en så här, en stor bred core range med så här 10, 15, 18 och 21. Från ett och samma destilleri, utan det finns en del märken och sen så kommer det såna här specialare. Men det kan vara svingott, men det är verkligen ett sånt där ämne där folk strider med varandra. Så här, är grain whisky gott?
säg det. Gå in i ett rum med 30 whiskyentusiaster och så säger du, är grain whisky gott? Fight, fight, fight! Och sen så går du bara ut. Fan vad roligt, det måste ju testas förstås. Ja, och det måste testas lite grain whisky kan jag känna. Absolut. Det är spännande, lite single grain. Yes, fick vi svar på vår fråga där, Mattias, tycker du? Ja, det tycker jag absolut att vi fick. Jag har ju lärt mig 100% mer om grain whisky än vad jag visste innan, så att... Ja, men exakt. Mm. Absolut. Man kan bara säga som ett av whiskyvärldens mest utskällda märken, den här Hague Club, som David Beckham-whiskyn. Ja. Ringer det några klockor, en blåa flaska? Inte alls faktiskt. Nej, det är en sån här, det är en single grain som, som många så att säga entusiaster är så här, vidriga Hague Club. Så fick jag smaka den en gång, det var så här, ja, det var väl lite meningslös och smakade inte så jättemycket, men det var ju, alltså jag trodde verkligen att den skulle smaka vidrigt efter vad folk hade skrivit, att det var så här, det här kommer vara så jävla äckligt, så bara snäll, lite tråkig sådär, ja. Ja, okej. Jag hade faktiskt ingen koll på att även han, Mr. Beckham, gjorde whisky eller stod för något märke, men roligt. Och sen är vi framme vid veckans destilleri. Och här har vi faktiskt efterlyst lite sådana på vår Facebook-sida, facebook.com/en3whisky. Och Mattias, här har vi ett destilleri som David ska beskriva på 3 minuter. Ja, vi fick en önskan ifrån musikern och ljudteknikern Kimmo Peltola som gärna ville veta lite mer om Bruichladdich. Och där är stor reservation för uttalet. Men David? 3 minuter om detta destilleri. Okej, vi börjar med det härliga. Jag tror att det är så att man även uttalar slutet så att det är Bruichladdich. Vi är hemskt ledsna att bryta programmet för ett klargörande. Här säger David fel. Rätt uttal är Bruichladdich. Okej. Det är en riktigt tungvrickare den där. Bruichladdich. Bruichladdich. Det är lite roligt att vi får upp Bruichladdich. Bruichladdich. Så här när vi har pratat om Ayla och Ayla, rökig whisky och regioner. För att Bruichladdich är ju ett destilleri på Ayla som främst gör helt orökig whisky. Köper man en flaska vanlig Bruichladdich så är den inte rökig. Okej. Okay. Mm-hmm. So there. Den även har gemensamt med Bonahaven, som också är på Ayla, vars absoluta majoritet av produktionen är orökig. Så att det görs orökig whisky på Ayla. De delar även faktiskt, är jag ganska säker på, att de har exakt samma byggnadsår, alltså grundarår 1881 byggdes de båda de där destillerierna. Bruichladdich sker däremot roligt som destilleri därför att de gör 3 olika whiskys, varav 2 är rökiga och vanliga Bruichladdich då är orökig. Så de gör... All right. De gör en... Vilka är det nu? Det är Port Charlotte som är en rökig whisky. Och som är den har fått sitt namn efter ett nedlagt destilleri på Ayla som hette Port Charlotte. Och sen gör de den här som jag kan tycka är lite grann en sån här gimmick whisky som väldigt många är otroligt förtjusta i och som uttalas, tror jag är ganska säker på att det uttalas Octomore, brukar folk säga. Jag tror att det heter Octomore. Aha, all right. Ja, den är ju röken något så jävligt. Ja, där har de ju, de är ju såna här att de har drivit PPM-fighten liksom till extremer, så det är såna här bara 257 PPM, 188 PPM, it goes to beyond 11, precis. Ja, beyond 11 till och med. Men så de är lite roliga som destillerier i att de har liksom 3 separata varumärken och 3 som vi säger i nörderivärlden då destillat. Det är 3 olika spriter som de gör. Den helt orökiga eller om den är super super lättrökig. Bruichladdich. Bruichladdich. Och sen en normal härlig Ayla rökstänkare Port Charlotte och sen den då i mina ögon ganska så våldsamt
överhypade Octomore. Jag begriper mig inte riktigt på de whiskyna, måste jag säga. Men det är ett och samma destilleri, alla de här. Ett och samma destilleri. Okej. Okay. Här ser man. Där var det 3 minuter. Det var bra. 3 whiskys på 3 minuter. Det var inte så illa. Ja, grabbar. Hörni, nu har vi nördat loss rejält med whiskyregioner. Vi har kollat lite grain whisky och fått veta mer om Rookladdick. Rookladdick. Jag tror att det är dags att stänga butiken för ikväll. Om ni inte har något mer att tillägga. Men du, Jeroen, så här i virustider. Jag tror att du har ett litet tips om whiskydoft. Jag tror jag vet vad du menar. Jo, men så här var det. Det är ju fortfarande smittotider med corona och hej och. Och träffade en kille som heter Ian McCallum som var före detta masterblender på Morrison Bowmore och numera är på Suntory. Och han tog ett glas. Guys, jag ska visa er lite grann här hur man får ut mer doft ur sin whisky. Stod han i klänkan glas, fyllde en bit till whisky och sen så satt han handflatan ovanpå glaset och vände upp och ner på glaset så att han liksom fick en stor, fin, blöt, rund whiskyfläck i sin handflata. Och så gjorde han precis som att han tvättade händerna, han gned alltså handflatorna mot varandra ganska rejält så att, och länge så att det blir lite varmt sånt där. Och så luktade han i det där. Och det såg ju skitfånigt ut. Men vi gjorde det allihopa såklart för att man måste ju testa. Och ta med tusan, det luktar faktiskt. Man får fram lite andra dofter i det där. Och tänkte jag att just i coronatider, tar man en cask strength så borde man ju kunna döda någon liten jäkla virusbacill, tänkte jag säga. Så att det kan vara tips, häll lite whisky i handen, gnugga runt och dofta. Och kanske har du även räddat liv, tror du det? Mycket bra. Låter ju suveränt. Ja, ha, grabbar, tackar för ikväll. Ni kan hitta mer om den här episoden på n3whisky.se/7 och vi finns också på Facebook, facebook.com/n3whisky. Kom med hurrarop, frågor, ris, ros eller bara säg hej. Vi tackar för idag och återhörande. Hej Mattias, hej David. Hej, hej. Vi syns.